och välkomna till en ny video med mig. Idag är jag tillbaka med en Fashion Nova och detta är ju som sagt en av mina favoritvideos att göra. Jag älskar verkligen Fashion Nova, alltså Fashion Nova är min absolut favoritbutik på nätet att handla på. Alltså de har allting och det är så, eller jag tycker de har allting i alla fall. Det känns ju som att det finns någonting för alla där, för de har verkligen ett sjukt stort utbud, alltså det är helt sjukt hur stort utbud de har med grejer. Alltså och de har ju alltid från accessoarer, skor, räknas skor som accessoarer, jag vet inte, förlåt nu, det är så varmt. Bikinis, kläder, underkläder, ja men alltså de har allt möjligt, smink, ja skitsamma. Jag älskar Fashion Nova, jag har dock inte provat deras smink, så jag har ingenting att säga om det, men alltså kläderna, jag älskar. Typ hela min garderob är på riktigt ifrån Fashion Nova. Säkert 80% av mina kläder, alltså nu snackar vi bara kläder, inte skor och sånt kanske, är från Fashion Nova skulle jag nog säga. Förlåt, alltså det är verkligen så varmt. Jag önskar jag kunde ha min fläkt på nu, men jag kan inte det medan jag spelar in för den låter lite. Men i alla fall, här sitter vi med mitt paket. Nu ska vi se. Ja, mitt som jag har rivit upp här, mitt Fashion Nova-paket. Och här har jag massor med grejer. Alltså, vad kul. Och detta är verkligen så här, alltså verkligen sommartema. Riktigt, har jag haft någon annan video som har varit bara sommartema? Ja, det har jag bikini typ. Men alltså detta är verkligen, typ, detta vill jag bara slänga i min resväska och dra utomlands någonstans typ. Alltså sådär, det temat typ, förstår ni? I alla fall, nej men, vad kul! Shit! Gud vad roligt. Jag har bara haft den här stående, allting i påsen, tills jag skulle filma den här videon, så den har stått där en vecka nu typ, och jag har bara, jag vill bara ta på mig, plocka upp och på mig grejerna typ sådär. Men jag vill ju vänta tills jag ska filma den här videon. Så nu är jag här och ska filma videon. Men gud vad jag babblar, nu kör vi igång bara, förlåt mig, jag ska inte vara jobbig. Men vi kan börja med det jag har på mig. Den här klänningen, och Millie! Hon håller på och leker med, eller hon tycker på stativ. Millie, nej! Ta den, spring iväg. Nej, vi kan börja med klänningen jag har på mig. Så ser det ut så här, alltså gud det är något av det typ finaste jag sett. Alltså den här hade jag typ velat ta på mig på typ antingen en sån här stranddejt i solnedgången typ, eller på typ man ska gå på bröllop eller någonting, jag vet inte. Den är så fin bara, alltså titta på den. Alltså verkligen så fin och lang längst ner. Jättefin, jag kommer lägga in fler klipp så här på när jag har allting på mig. Jag tänkte även filma detta ute nu eftersom det är ju sommar och varmt, så jag tänkte filma alla de här plaggen på utomhus för att det blir lite somrigt och trevligt bara än att filma här inne i min deprimerande lägenhet. Men i alla fall, så det var då första klänningen. Och jag gör även så att jag skriver priser och namn på plaggen och priserna även på skärmen, så det blir lite enklare för er också om ni vill hitta grejerna. Men även så står allting länkat i min beskrivning i ordningen jag visar i. Och den här videon är även i samarbete med Fashion Nova, så att ni vet. Men ja, då fortsätter vi. Här, alltså gud. Vart ska man börja? Vi kan börja med det här. Detta är ett set. Jag älskar set och Fashion Nova har så många olika set. Alltså med toppar och kjolar och, eller shorts och byxor eller allting vad det är. Och jag älskar set, jag tycker det är nog mitt favorit klädesplagg set. Där det finns två delar, liksom, typ två eller tre delar. Alltså set bara, det bästa jag vet. Så det här är blått och jag älskar blått. Alltså blått är verkligen, men jag älskar blått. Jag tänker helt bara. Här har vi den. Så den är så här en bandå-topp som går även på lite på armarna då, och så är den lite kortare, en crop-topp. Sen har vi byxorna som ser ut så här, så ett par högmejade shorts som även har en liten typ volang upp, längst upp till, precis som då tröjan. Så ja, väldigt väldigt gulligt och fint sätt. Vi går vidare, då har vi en t-shirt, en liten topp här. Så här ser den ut. Så det är en rosa t-shirt. Tyget är väldigt, väldigt så här, lite sladdrigt och väldigt skönt material. Så, och så har den även spets längst, alltså längs kanterna typ på vissa ställen på tröjan. Och sen där bak är den öppen i ryggen. Så man knyter den där uppe och sen där nere, och sen har det ett hål i ryggen liksom. Ni kommer se bättre när jag filmar när jag har den på mig. Men alltså verkligen så sjukt söt. Den här har varit så fint i typ ett par vita typ jeansshorts eller typ en söt kjol. Så fint. Och här har jag en till fin topp. Den här är också fantastisk. Åh, shit, den här är drömmig. Ah, nu kommer det. Okej, ska se. Den här är också så svår att visa. Men det är ju en blus då. Som är jättestor i armarna. Så den är verkligen så här, ja men gigantiska armar. Så den hänger liksom och fladdrar jättemycket. Och så har den lite volanger och grejer. Och så är den då blommig. Ni kanske ser det. Blommigt tyg. Och detta tyget är ju så här, om det är genomskinligt och väldigt tunt. Så man får ju typ ha kanske någon typ spetstopp eller någonting under. Hade varit fint. Ja, och sen då knyter man ju den. Så man kan ju dra den här några varv runt kroppen och knyta den typ. Super, super fin. Okej, vi går vidare till nästa set. Alltså det här är nog mitt favorit. Mitt favoritplagg. Eller detta är detta är min favoritklädsel ifrån detta paketet nu. Alltså det här är underbart. Detta är ett set då, som sagt. Toppen ser ut så här. Det var en bandåtopp som har liksom ett palmblad typ. Eller något sånt där som mönster. Och så har den då så man kan knyta en liten. Eller om den ska kanske bara hänga löst där. Eller så kanske man kan knyta den. Nej, den är nog fint om den hänger löst där, den här banden. Ja, så den. Och nu, kjolen. Detta är en lång kjol. Så det är liksom en... Den går liksom ända ner till fötterna och är liksom jättestor och härlig. Och så har den, ja men, jag vet inte, ni ser ju. Som en enda stor volang liksom. Alltså verkligen helt underbar kjol. Alltså detta sättet, gud jag bara längtar tills jag ska använda detta. Wow, så underbart, fantastiskt, älskar det. Vi går vidare, då har vi en body. Detta är en blusbody, så det är blusbody. Så den är också väldigt så här tunt och härligt tyg som den här andra, typ grön, turkosa, grönblå blusen. Jag visade förut. Men detta är då en body, så jättefin i rosa med något så här härligt mönster på. Och så har den även som du kan knyta bara en rosett längst ut i armarna. Båda sidor, superfin body. Helt underbar och rosa såklart, jag älskar rosa. Vi går vidare, då har vi en klänning. Och den här är också så fin! Alltså den här, och ni hade glömt bort den här. Detta är en långklänning, men den är liksom tight hela vägen. Och så har de så här jättehärligt alltså material. Ser ni liksom själva... Ser ni hur den är? Alltså, jag vet inte, den är underbar. Och det är bara som en lång korv som man ser ut ungefär som en mask. Och det är så fint. Alltså den är fantastisk. Och den ser även ut så i rumpan. Vilket gör ju att den formar ju alltså rumpan väldigt bra. Väldigt, väldigt fin. Fantastiskt härlig klänning. Den där är perfekt när man ska ut på middag och typ dricka vin. Alltså underbar. Så vi går vidare. Då har vi ett till set. Och nu ska vi se här. Vi kan börja med toppen som ser ut så här. Men nu ser man inte så bra, den är inte skrynklig. Ni kommer se bättre när jag har den på mig. Men det är i alla fall en beige tröja som också har hål i ryggen och är väldigt, väldigt så här urringad. Och själva tyget är... Jag ska se om ni ser hur tyget ser ut. Jag tycker det är jättefint. Jättegulligt. Och den kommer med ett par shorts som ser ut så här. Så den har också så här då ett band man knyter och så har man även knappar där fram. Också bara jättegulligt och trevligt sätt. Vi går vidare. Då har vi bara två grejer kvar faktiskt. Vi kan börja med den här klänningen. Så fin. Och den är brun. Alltså jag har typ inga kläder som är liksom bruna. Jag har typ ett par byxor som är bruna som jag älskar. Men annars det är så fint med alltså bruna kläder. Alltså det är ju verkligen det. Så att då beställer jag den här klänningen. Som ni ser så har den liksom ett typ extra tyg under. Och så är själva... Det här tyget är ju typ genomskinligt. Så det är ju nästan som att man inte har någonting under. Förstår du? Ja, jag menar. Den är bara så fin. Och den ser så fin ut på. Alltså det är helt sjukt. Den här, alltså jag älskar den. Och väldigt, väldigt skönt material och tyg liksom. Underbar. Och den är också då... Så den går ju nedanför, eller av axlarna. Inte på axlarna utan nedanför axlarna. Eller vad säger man? Ja. Jättefin klänning. Så nu har vi det sista här i påsen. Och detta är också ett set. ett tredelat set, och som sagt så älskar jag ju verkligen set, och Fashion Nova har ju sjukt många set av olika varianter, vilket är verkligen så kul. Men vi kan börja med toppen kanske, vi kan börja med. Ja, som ser ut så här. Så den har sån här, ja, väldigt coolt mönster. Och sen har den en ring. Ser ni att det är en ring liksom? Där, som är jättecool. Ja, jättefin topp bara. Sådär, och den här kommer med ett par shorts. Så den ser ut så här. Tada! Och den kommer sen även med en miljonej. Med en så här cardigan. Som man också kan ha över. Och den här är lite halvlång, så den är inte helt lång. För jag har ett annat sätt som har en jättelång sån här. Och det tycker inte jag om så jättemycket. Utan jag tycker det är mycket bättre att den här är lite kortare. Så den går inte helt ner vägen, hela vägen till fötterna. Utan den är lite så här. Den är fortfarande lång men inte för lång. Vilket är jätteskönt, jättefin. Verkligen så coolt sätt, alltså. I love it. Men ja, detta var ju då allting för den här halen. Hoppas att ni har fått lite inspiration. Och jag som sagt vill bara packa ner detta i en resa och typ dra till Marbella nu. Men det får väl vänta lite, men snart så. Men ja, detta var då allting för den här halen. Som sagt så finns ju allting länkat i min beskrivning. Ifall det är så att ni vill ha en, eller är intresserade av något av det här. Och jag har ju även skrivit namnet och priser på skärmen. Men ja. Det var allting för den här videon. Ni båda så jättebra. Tyckte ni om den så får ni jättegärna lämna en like. Och kommentera och prenumerera, så hörs vi inte. Och prenumerera om ni inte redan gör det, så hörs vi i nästa video. Hej då, ha det så bra!